Hej, det här är Johan Falk som presenterar lite grann om Khan Academy. Vi är på tredje videon som berättar om bra grejer för att repetera basmatte från grundskolan när man kommer till gymnasiet. Och den här gången tänkte jag att vi skulle titta på lite vanlig grundräkning så att man får koll på sådana saker. Den första vi ska kolla på heter Order of Operations. Så att man får koll på lite grann vilken ordning man räknar gånger och delat med och även parenteser. Uppgifterna ser ut på det här viset. Det här var en lite ovanligt knepig skulle jag säga. Vad har vi här? 18. 5 minus 18 har vi minus 13. Minus 130 plus 7. Minus 123 borde det här bli då. Vi kan se hur nästa ser ut. Det här är betydligt enklare som du ser. 35 plus 7. 42. Ett bra svar att ha. Sådana saker. Bra för att få lite grundjoggning, grundkondition i matte tycker jag. Nästa grej jag tänkte vi skulle kolla på är arithmetic word problems. Nej, vänta. Adding negative numbers. Ska vi kolla på här näst. Adding negative numbers, bra för att hålla reda på negativa tal. Den här är lättare än den förra. Det ser ut på det här viset, så man har liksom, inte så knepiga saker att hålla reda på. Men kan vara bra övning ändå. Jag tror jag vänder på länkarna när jag postar här så att den här kommer över. Så jag gillar att lägga de lättare grejerna först så man kan avancera neråt så småningom. Sen finns det ett antal som heter arithmetic word problems. Det finns en som heter bara arithmetic word problems och sen finns det 1 och 2 på det. Jag vet inte varför de har namngett det så, men det här är, finns det viss risk att det är större utmaning språkmässigt än mattemässigt. Man blir tvungen att läsa här och fundera lite grann. Det här arithmetic word problems syns jag nu är nog den svåraste, svårare än både 1 och 2. Hon köpte någonting för 57 dollar totalt, någonting kostade 9, en docka hon köpte, då har hon kvar vad då 48. Och sen köpte hon 8 race cars. Vad kostade varje race car? Ska vi gissa på 6 dollar. Se hur nästa uppgift ser ut. Se, det är ganska mycket text ändå. Så här får man hålla tunga rätt i mun och tänka en stund. Arithmetic word problems 1 och 2 är lättare. Se. Arithmetic word problems 1 har vi här. Det här är ofta bara rakt plus och minus. 27 personer på ett tåg. Nyss gick det av 4 personer. Hur många var det innan dess? Ska visa på 31. Lite lättare uppgifter som vi ser. Och den här arithmetic word problems 2. Är lite knepare, här har vi lite gånger delat med. En scarf, en vit scarf kostar 40, en brun tröja kostar 4 dollar. Skulle jag säga att den är 10 gånger dyrare. Scarfen. Kör 30 km på 6 dagar, lika mycket varje dag. Hur mycket kör man varje dag? Jag tror på 5 km. Trevligt med SI-enheter tänkte jag säga. Istället för miles och sånt. Så, det var de. 5 stycken bra grejer för att få lite ordning på grundräkning och hantera matte. Hoppas det blir användbart. I sista avsnittet här så tänkte jag visa lite geometri väldigt enkelt. Så ni kan kolla på. Vi ses där.